Ja, det står stora palmer här i stora krukor. Som folk brukade pissa i. Om det var liksom bråttom eller... Nu måste vi bara spela igen. Ja, men jag skulle ha... Nej, men krukorna finns ju. Ja, det jag tänkte på i trappan, det var när jag skulle gå in här en gång och så Keith Jarrett skulle spela här. Och kom samtidigt med mig och några andra musiker. Och han inte blev insläppt. De trodde inte på att han skulle spela, så att han var på väg härifrån. Vi fick rusa efter och säga, nej, kom tillbaka. En enorma inspiration det var för de unga svenska musikerna att få spela med de här amerikanska gästerna som kom. När jag spelade här då 63, så tror jag scenen var här någonstans. Om det var den väggen eller en vägg längre bakom, det vet jag. Det är lite speciellt med mitt i en storstad och en av de största gatorna. Sveavägen var absolut det då också. Jag tror inte att de speciellt ville komma hit, utan det var bara det att det var ett ställe som man kunde komma till. Det som gjorde speciellt då, till skillnad från Nalen, där många musiker spelade också, är ju att det var mer ett underhållningsställe och danspalats. Det är väl benämningen på Nalen, danspalats, och så spelade jazzmusiker där också. Men det här var ju ett renodlat lyssnarställe. Ja, nu skulle man backa istället, i 50-talet, så skulle det, tror jag, väldigt få som skulle kunna förutse alla nyheter som händer på 60-talet. Jazzen kommer in på alla möjliga ställen. Konserthus tillsammans med symfoniorkestrar, i kyrkorna som sagt, i skolan. Så att det expanderar inte bara stilistiskt utan även scenmässigt. Ja, det här är ju Gugge Drenius orkester. Vi spelade väl på Gyllene Cirkeln kanske. När jag var med alltså, i fyra olika tillfällen. Sen slutade jag. Men det här är i början på 60-talet. På baksidan finns en bild just från Gyllene Cirkeln. Skivan kom väl till delvis för att vi spelade här. Det här var nog ett av de ställen där vi kunde spela, och då spelade vi också ren lyssnarmusik. Annars vurmade Gugge för att man skulle kunna spela jazz som dansmusik. Och han vann till och med en rättegång när man fick spela upp inför rätten för att bevisa. Inför domare och advokater och sånt där, och nämnde män att man kunde dansa till jazz. Alla de yngre musikerna lyssnade på den amerikanska jazzen, och då var det speciellt kanske svarta musiker. På den tiden fick man ju säga neger utan att någon blev förolämpad, eller det var liksom inget negativt i det. Jag vet, jag hörde Bernt Rosengren i en tidig intervju som hon sände när han pratade om att han kunde höra då om det var negrer som spelade eller om det var vita. Och samma gäller faktiskt mig. Jag tyckte att jag kunde definitivt höra det. Och sen mina förebilder, det var svarta musiker, definitivt. En sån här skiva är säkert sönderspelad, det skulle inte gå att sätta ett stift på den. Och här är en annan sån som jag lyssnar mycket på också, Africa Brass. Som är lite också typiskt för att det kom in massor av influenser från andra världsdelars musik. Indisk, afrikansk. Själv lyssnade jag också väldigt mycket på sånt, via radio också. Draperi som var till backroomet, eller vad man ska kalla det. Där hade på den tiden, allting är preskriberat nu, så hade alla, eller de flesta, en liten
tändsticksask med gräs i. Som, jag kommer ihåg åtminstone att en sån här tändsticksask fullmatad kostade 15 kronor. Och det var lite märkligt då för att Bosse Broberg och jag, vi som oskuldsfulla lantisar, så deltog inte vi det där direkt, utan kanske delade på en stark öl istället. Vi kom ju från Uppsala då och tillhörde inte den här inneklicken, för att det var en sån riktig inneklick som det ena det liksom, inte jetset kan man säga, men ja, jazzens unga jetset på ett sätt var det där. Och mycket jargong och sånt där. Och vi kom från något liksom helt annat, Uppsala universitetsstad där vi höll på och pluggade. Och så kom vi in då, det var ju lite, ibland var det så här lite klapp på axeln. Det var enorma starka upplevelser. När Keith Jarrett var här och spelade med Charles Lloyds kvartett, med Jack Dionette på trummor och så. Det var något helt nytt alltså, ett uttryck som var fantastiskt alltså. Han tog ut sig fullständigt liksom, efter sina soler så bara la han sig över klaviaturen så där. Så att det hände verkligen saker här då. Min valsmelodi, min valsfantasi.